Oskar Hjärnason, vi har 2-0 mot Salzburg så här direkt efteråt. Hur går tankarna? Men det känns inte så bra, men det är inte snart över yet. Det är kun halvlek, så vi kör vidare. Men det är lite sån de två målen när vi släpper in. Men den första, du kan inte göra så mycket mot den. Det var ett drömskott alltså. Men den andra, det är ju inte gott nog. Men och så ska vi också vara bättre i uppspelet. Det fanns inte så många möjligheter. Men de fick inte så många chanser innan målet. Självklart hade de mer bollen och kör på oss. Men vi hade sån okej styr på det. Men så kommer de två målen. Sån är det. Vad är det just i uppspelet som du känner måste bli bättre? Vi ska bara sån... alltså... show angles. Vi ska visa oss bättre så vi har någon options på bollen när vi har den. Självklart ska vi inte overplay på utebanan, men det blir lite hårt när vi bara slänger den framåt varje gång. Liksom. Vi pratade mycket inför matchen om att den första eller inledningen av matchen skulle bli väldigt hög press, och det var det också sagt på. Hur kändes det när den hade gått över? Ja, i halvlek så kändes det känns okej liksom. De provar att sätta bollen inför oss, men vi har totalt styr på det. Det var måske en eller två gånger de skapar någonting, men så som jag sa, så kommer målen och det är så. Hur känner man sig som försvarare? För det första målet gör inte försvar, som ett andra målet är en straff. Och när ni gör en så bra försvarsmatch? Ja, det kändes jag. We make them like create minimal chances. So yeah, I mean, but like I said, there's always something to improve, and it's a bit of a like a, no, I'm not gonna say a rookie error, but with experience, though, you can cut out them mistakes. Med den här matchen.